där jag befinner mig på min utbytestermin. Jag söker posten som informationsansvarig i Elin för att jag hade tyckt att det var jättekul att få vara med och utveckla det arbetet som styrelsen gör just nu. Och det är så att jag har fått 3 stycken frågor som jag ska försöka besvara. Vi får se hur det går. Som jag skrev i min ansökan så är jag en person som tycker om att ha mycket att göra och jag vill aldrig missa någonting. Och det här leder ibland till att man kanske har tagit på sig lite för mycket. Och man kan då hamna i lite pressade situationer. Och jag tänkte bara ta maj månad som exempel. Det är olympiaden, det är tentor, det är att man ska åka hem för att det är studentgrejer och det är det ena och det andra. Och man vill ju såklart inte missa någonting. Och hur löser man då detta liksom? Jag tror att det är jätteviktigt att sätta sig ner och fundera. I vilken ordning ska jag göra saker? Vad är det som är viktigast? Vad är det jag kan göra just nu och vad måste jag vänta in lite? Måste jag lösa allting själv eller kan jag be om hjälp från någon annan? Jag tror egentligen att det bara handlar om att lära känna sig själv och inse vad som funkar bäst för en själv. Som blir väldigt avundsjuk på folk som har fina strukturerade kalendrar. Och jag tänker ju liksom varje år så tänker jag att det här året då ska jag använda min kalender. Jag ska använda olika färger för olika grejer och jag ska använda post-its och allt sånt där. Men jag har väl insett att det där funkar inte för mig. Så och det enda som funkar det är att använda sin mobil, skriva anteckningar, skriva listor. Lägga alarm på saker som man inte får glömma och köra in schemat liksom i kalendern på mobilen. Så jag säger att mobilen är mitt stora tips för att lyckas med sin struktur. Ja, ska jag vara helt ärlig så hade jag inte ens tänkt på på vilken fruktansvärt stor makt jag kan få genom att vara informationsansvarig och ha det här ansvaret. Men jag lovar att jag ska bara använda medlemsregistret för Elin-relaterade grejer. Jag ska inte stå i era trappuppgångar om nätterna. Jag ska inte skicka in creepy-lappar i brevinkasten. Så jag kommer sköta det här bra med medlemsregistret. Yes, jag hoppas att ni har fått en lite klarare bild om vem jag är. Och är det minsta lilla fråga, skicka ett litet meddelande på Facebook. Jag lägger ganska mycket tid på Facebook så jag lovar att svara fort där. Och annars så syns vi efter jul.